Men tänk om jag bara gör konflikten värre om jag går in med konflikthantering eller medling. Ja, det är väl den farhågan som gör att så många chefer och ledare undviker konflikter istället för att ta tag i dem. Men det är ett misstag därför att det är mycket större risk att konflikten eskalerar och blir värre om man inte gör något än om man går in. Så här kommer 3 bra tips från Medlingscentrum om hur ni undviker att eskalera konflikter när ni tar tag i dem. Och det första är att alltid agera opartiskt. Det vill säga, lyssna öppet in alla parter i situationen. Utgå inte ifrån att du har hela bilden. Din roll är framförallt inte att döma och värdera vem som har rätt eller fel. Viktigt att ha idén att det här är ju en verksamhetsfråga. Påverkar det arbetsmiljön och arbetets genomförande, ja då är det inte längre en privat sak eller handlar om personkemi. Det handlar om rollfördelning, det handlar om parternas professionella kommunikation och agerande. Och det här är också ett bra förhållningssätt att sända till parterna. Det handlar inte om deras personliga karaktärer, utan det handlar om verksamheten. Sen tänk på att det ska finnas rutiner på arbetsplatsen så att man vet hur man ska agera och vem som gör vad om det uppstår en meningsskiljaktighet. Och se till att du har rätt förståelser och verktyg för konflikthantering. Så att du kan undvika de vanligaste fallgroparna som gör att du själv blir insugen i konflikten. Så fundera över om du tycker att du har de verktyg och förståelser som gör att du blir konfliktmodig och går in och hanterar situationer.